Hej och hjärtligt välkomna till min blogg. Nu kör vi en ny här. Jag är lite nyvaken. Idag ska vi... till Härnösand och uppträda på Härnösands stadsfest. Det är en stor, liksom proffsig, satsig festival som många artister kommer att köra på också. Så jag förväntar mig ett jävla äventyr då. Så enkelt är det. Jag är hemma hos mig nu. Grabbarna kommer utanför här och plockar upp mig snart. Tar vi det därifrån tycker jag. Tja. Där. Här har vi dem. Här har vi dem. Tjena boys. Yeah, hunting on my bed, flexing with the bill, roses in my wallet and I'm flexing it for real. Alla partylinen, mycket rök ikväll. Lucky people. Nej, Lucky people är det absolut sjukaste klippet som någonsin har gjorts och finns på internet. Ja, det är bra. För jag skulle faktiskt vilja en... shoutout till Lucky Pippo. Ja, Lucky jag vill ha hans bild här. Krille får länka. Det här är... jag tror att det, folk kommer sluta kolla om jag lägger upp... ja, Lucky det är alltså, han är kåt på Lucky Pippo. Oj, mikä aine. Lucky Pippo. Ja. Lucky Pippo. Kattokaa, mikä... Sluta att du inte säljer sådana här Lucky Pippo. Alltså det är så sjukt klippet. Jävla kung alltså. I babe like to style the like people. I thought I was to the pretty like people. Nu är det matstopp. Käka lunch. Dinners. Det är faktiskt vårt favoritställe skulle jag säga. Frukost då? Ja, frukost. Det är schnitzeln eller? Ja, det är schnitzeln. Fan vad gott. Kolla det här. Här har du också schnitzel förstås. Ja, men det är en Weiner schnitzel som det kallas. Wiener schnitzel. Ja. Det är fint. Fin. Genat, egentligen, vi fick ju höra det här. Men jag kommer aldrig tro på det. Men vi fick höra att det är det här som tydligen är mat. Man filmar sig när man äter. Sa ju han Thomas Ciclerius. Ja, men och mökar. Alltså pruttar när man äter och sådär. Fan vad äckligt. Det är mukbang. Tror du att det är japanskt eller något som börjar? Kul ja. Då kan du ta bort den här kameran från mitt ansikte. Jag sitter och ska äta nu. Dinners, wow. Tack för den här gången. Som alltid. Som alltid är jag väldigt nöjd med lunchstoppet. Här på Dinners. Nu hoppar vi in i bilen igen. Snart är vi framme. Aj. Nu... ja, det har varit en seriekrock. Nu sitter vi fast. En seriekrock. Jag kan tyvärr inte lova att det blir en spelning ikväll. Ja, vad klantigt när folk ska hålla på. Det är någon som har krockat antagligen. Det enda man kan göra nu är att hoppas att ingen har skadat sig allvarligt. Bra, Thor. Det var riktigt bra. Mm. Oh no no, oh please don't go. I got shows, I'm on the road. I'm headed home, I'm where that at. Nu är vi framme. Det blev en knapp 5 timmar. 5 timmar bil precis. Tog lite tid där med kön. Men en väldigt vacker dag här måste jag säga. Fin dag i Härnösand. Kan passa på att säga det nu faktiskt. Det är lite speciellt upplägg som vi prövar idag. För att vi ska köra ikväll. På stora scen där, 23.50. Men, efter vi var med i Melodifestivalen så har vi fått massa yngre förmågor som fans. Barn och sånt, så nu vid 19. 18.30. Vi ska köra några låtar. Har alla fyra här. Köra några låtar och göra en liten meet and greet. Meet and greet? Meet and greet. Så vi ska träffa dem. Det där med starttiden också, det kan ju variera lite. Gigget börjar när jag ser till. Sådär, nu är klockan 18.00.
Var ligger hissen? Här. Svårt att hitta liksom när man går ut och filmar sig själv hela tiden. Wow. Fysikens krafter alltså, det är fantastiskt. Stack it! Oj jävlar. Jävlar, här kommer ett gäng. Yeah, boys! Yeah, yeah, yeah. Är det bra eller? Det är bra. Sådär, nu sitter vi i bilen nu. Myser. Det är en meet and greet först. Ja, vi har förklarat precis vad det är vi är på väg på. Glider vi in här. Ett helt flak med det vet du öl. Tor, vill du veta vad det är bästa med den här ölen är? Fan vad kul. Det är inte att det står det vet du. Det är här, kolla här. Procenten. Sex moment. Sådär, nu är signering i full gång här. Får ni vinka till kameran? Tack så mycket. Tack så mycket. Underbart. Tack så mycket. Tjena tjejer. Han blev rädda. Fan, de gillar inte din blogg. Här har jag, vi har alltså fått presenter av dig. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Presenter också? Oj, oj, oj. Nu börjar vi snacka här. Nu börjar vi snacka. Och presenter. Tack. Oj, vad fint. Det här är bästa dagen nu. Oj, oj. Tja, alltså, vad som ni vet. Vi är silver på CS, men vi är global i sängen, jag lovar. Stäng av, Tor. Sådär, nu är vi färdiga med meet and greeten. Trevligt att få träffa alla härliga barnfamiljer här i Härnösand. Vet du vad som är bra med meet and greet? Vadå? Kräng ju en jävla massa merch. Och sen så får du present på köpet. Ja. Vi fick med det där på kom. Ja. Nu är ju rena jula. Nu ska vi äta, Tor. Nu ska vi käka lite middag. Och sen så... Jag vet inte att kameran är på det. Ska vi käka lite middag. Och sen så får vi se även riktigt hur schemat här ikväll blir. Ni får hänga med. Ni får uppleva det som jag upplever det liksom. En liten öl, varsågod, ni vet hur ölen är redo, stäng av kameran. Amanda Winberg. Filmar du? Elsa? Ja, jag är absolut. Svettig. Hej. Shit, vad nice. Grillen här. Kolla, Tor. Ja, så det ska grillas. Ja, så det ska grillas. Välkommen in. Tjena. Läget? Bra. Oj, oj, oj. Nu jävlar. Nu blir det fan låshäng. Ja, jävlar med skräng. Drömmar på med gäster här. Helvete, vilket låshäng. Och festar vi sen. Ja, nice. Stå där, det där ska inte med. Det där. Ja, bra. Vi ses sen. Tjaro. Jävlar, det är en jävla fart inne på stiftelsens lås. Får jag bara känna. Åh, det är tungt. Bra där. Frågar jag kan inte vara. Fan, vad stor. Vad fint. Nu tar vi Michelle här. Ja, vad snäll. Tor, när vi har ett dragit. Det är dags att bli riktigt. Men fan, det är en rikada! Det är jag som ska betala för det. Johan. Det är jag som ska betala för kavan. Det är jag som ska betala för extra kavan. Ge mig något. Boys, ge mig något. Tor, har du sett mig i maj? Ja. Men hörni. Vet du vad det här kallas? Geting. Nice boys. Så där ska det se ut. Johan, det ser lite för bra ut. Spara till scenen. Ser lite för bra ut. Okej, okay, boys, sådär. Det är där. Så där ska det se ut. Okej. Oh. Okej. Okay. Det här är ett rätt långt mellanbreak, Krille. Du får hålla i det här. Det är jävligt långt. Aj. Okej. Jävlar, Krille. Aj. Skadade du? Gör den här nere. Där. Showtime, man.
kom precis av scenen. Det var kul tycker jag, bra drag. Här är sand, oh! Okej, okay, kolla det här. Jag ska glida på den här rampen nu. Nice. Bra kört. Nu är det... Ska vi hålla ett litet tal? Nej. Jävla student. Jag fick kontakt med kommunen. Jag har kamera. Jag tänkte visa. Jag hyllar hovet med tröja just nu. Det är kameran! Jävla fest i logen här nu efter giget. Fan, vilket drag. Ska vi inte dra? Ska vi dra med buss? Vi drar till buss. Nej, men grej. Handsken. Jag kan inte styra skolvåget. Buss. Jävlar. Kiss och kiss. Det här är bra material. Vi stänger av kameran på riktigt tungt. Jag har precis vaknat här i Härnösand och om 5 minuter typ ska vi ses där nere och hoppa in i bilen och åka ner till Bengtsfors. Ligger typ vid Karlskoga. Så det är softa 8 timmar bil typ. Så jag har lite bråttom. Jag hade sjukt kul igår. Tack hela Härnösand stadsfest och alla artister som var där och körde, som vi hängde med, Stiftelsen, Hovet och Amanda och alla. Det var skitkul. Ja, ni vet klassiska tricket. Det är bara kommentera och gilla och sånt där och kommentera grejer ni vill att vi ska göra eller se, för att det är lätt att de här vloggarna blir lite enformiga när vi bara är runt och spelar. För vi inte gör något annat liksom. Men ja, nice. Vi ses nästa gång. Kör.